För allt fler vill semestra i naturen, inte minst har situationen med covid-19 gjort det extra populärt att röra sig i skog och mark. Mm, det här vittnar bland annat Friluftsfrämjandet om, samtidigt som man då ser luckor i kunskapen om allemansrätten bland svenskar. Det här är ju en fantastisk rättighet vi har i Sverige, men det gäller att veta vad som gäller, eller hur? Ylva Schöldberg från just Friluftsfrämjandet. God morgon. God morgon. Ja, vad säger du? Vad har vi koll på allemansrätten? En teoretisk hög koll har vi om allemansrätten. Men hur den efterlevs i praktiken när vi kommer ut, det kan vi ju kanske se lite brister i. Vad är det ni ser? Nedskräpningen framförallt är väl den som är mest påtaglig. Det skulle jag säga. Mm. Men ni ser ändå att kunskapen har minskat med åren. Vad beror det på? Tror du? Det vet jag egentligen inte. Det kan väl vara så att vi får mer turister, vi får fler folk som är ovana att vistas i naturen till exempel, som tar saker och ting för givet och inte vet helt enkelt. Mm. Inte tar reda på. Ska vi ta fräscha upp alla våra minne och kunskaper kring detta? Vad är allemansrätten? Det är en fantastisk förmån som vi har i Sverige som gör det möjligt för alla att vara ute i naturen oavsett om du har pengar eller inte, för det är gratis. Mm. Vi tar inte betalt för att vara ute i naturen. Så det skulle jag verkligen vilja förmedla, att det är en helt fantastisk, unik möjlighet vi har. Mm. Men lite kort kan man väl säga att det är inte störa, inte förstöra. Bra motto. Ja, det blir lite enklare att komma ihåg då. Man ska inte störa. Inte störa djurlivet. Inte störa växtlivet, inte beträda åkermark till exempel. Mm. Vad kan det innebära om du till exempel tänker djurlivet? Vad är det man inte ska förstöra? Myrstackar eller? Myrstackar, klappa någon liten gullig harpalt som ligger och trycker någonstans. Respektera fågelskyddsområden till exempel, som ju finns ofta ute i skärgården. Att inte beträda dem under den perioden som det är avstängt till exempel. Mm. Vi har en ny skylt som visar var vi får röra oss. Vad vill du säga till det här? Ja, precis. Vi får röra oss nästan överallt faktiskt. Om vi har koll på var vi inte får röra oss. Och det är ju på tomtmark till exempel. Det som är väldigt tydligt avgränsat. Att det finns ett boningshus. Då ska vi hålla oss utom syn och hörhåll ifrån boningshuset. Men vi får beträda hagmarker och vi får ströva i skogar. Även om det är privatägd skogsmark? Även om det är en privatägd mark så får vi göra det. Mm. Men jag ska inte smälla upp tältet precis bredvid tomtgränsen så att Nej, säga. Nej, det ska du inte göra. Ta en bit bort helt utom syn och hörhåll från boningshusen kan man väl säga. Ja. Det är ju oerhört torrt nu så man ska vara försiktig med eldning generellt. Men det finns också vissa regler att förhålla sig till oavsett när på året vi befinner oss. Ja, precis. Så det gäller ju alltid att ha koll på vilka eldningsförbud som råder. Och de kan ju vara regionala. Så att, beroende på vart du tänker vistas och göra upp elden så behöver du kolla upp det. Då, om det råder ett eldningsförbud eller inte. Men jag skulle ju rekommendera att får du elda så elda i redan uppgjorda eldstäder. Mm. Städer, så att det liksom är säkrat redan från början. Och det är kommunerna som har koll på eldningsförbuden? Ja, länsstyrelsen eller? Kan man vända sig till också. Mm. Var väldigt försiktig med det. Vi vill inte ha någon sån här skogsbränder igen. Nej, som flera precis. Och engångsgrillar, ja, de får vi ju köpa och använda. Men de är ju källan till väldigt, väldigt mycket bränder faktiskt. Så att de får vi ju inte använda till exempel om det är eldningsförbud. Mm. Men också här, man får inte ta ved så att säga, eller hur som helst, utan man får leta på marken. Man får leta död ved på marken, precis. Okay. Inte Varför bryta. Får man inte elda på klipphällar? Därför att de spricker, då blir de förstörda. Då har vi ju stört och förstört. Mm. Ja, men om vi nu sitter där och vi har gjort en ordentlig brasa på alla konstens regler så kanske man vill käka någonting. Får man plocka allt som jag hittar där runt min lilla eldstad? Eller vad ja, det kan vara? Svamp och bär får vi plocka generellt sett. Befinner du dig i en nationalpark eller ett naturreservat så råder det ju särskilda regler där. Och det måste man hålla sig liksom underrättad om. Att går jag in i det här naturreservatet, får jag plocka den här blomman? Får jag plocka det här bäret? Det brukar stå väldigt tydligt på de reservatsskyltarna. Men generellt sett så får man plocka bär och svamp ute
i mark. Bär och svamp, men inte gå över och ta från jordgubbsplantor på någon eller tomt. Plocka eller plocka äpplen någonstans. Eller äpplen, nej. En fin svensk tradition att palla äpplen, men det får man faktiskt ja, inte. Vilka tips du kommer med. Ja. Ja, men, och vi avslutar med badet. Ja. För det vill vi göra ändå nu under sommaren. Nu var vill man vi bada verkligen någonstans? Det. Man får bada egentligen var som helst, men inte på privata stränder. Alltså där det tydligt framgår att här är en privat tomt och en privat strandremsa. Där får jag inte bada, men jag får gå i bredvid. Och jag får, runt småsjöar i Sverige så brukar det oftast ligga en massa brygger. Jag får gå ner bredvid de bryggorna och bada. Om det inte är ett boningshus alldeles i närheten så att jag stör. Mm. Så att även om det är privat ägd mark och en strand där så kan inte markägaren hävda att man inte får bada på den stranden trots att den ligger i hans område eller hennes område. Precis. Bra information att veta. Den där regeln ska jag nog utnyttja lite, tror jag. Stort tack för att du kom hit och fräschade upp våra kunskaper om detta. Ja, vad bra. Tack så mycket.